Petter Solberg försökte verkligen reparera misstaget igår med 15 tappade sekunder efter en spin. Och han gjorde verkligen vad han kunde i Forden. Under eftermiddagen ryckte han åt sig sekunder i matchen med landsmannen Mats Östberg om tredjeplatsen. Full attack! De må vi ta i, men nå är... Vi må göra lite setup-förändring för att ta en Mikko och så håller man bak oss. Mikko Hirvonen, ja. Han fortsätter att drömma om en tredje raka seger i svenska rallyt. Den nyblivne Citroën-föraren satsade vilt, men hur han än laddade så vet inte riktigt mot gamle stallkamraten Jari Matti Latvala. Well, I'm trying to, you know, I really try to stitch him up on between the stages, but you know, he's getting older and more experienced as well, so it's not so easy anymore. Nej, dagens man igen, Latvala. Han ser allt mer ut som en segrare i svenska rallyt. Imponerande stark i sin körning, men det var otroligt jämnt mellan de båda finländarna, sträcka efter sträcka. Yeah, the battle is very hard. Mikko is pushing hard and but then Sagan was a bit quicker. Fredriksberg he was attacking and I lost 2 seconds and then Hark for sprint. We have a half a second. Quicker again, so it just means how close the fight is, so you really need to be sharp and wake up all the time.